Nu har vi bytt namn också. Visste ni det, barnen? Jag ska börja på växthuset, hoppas jag. Om inte något händer på vägen dit. Ja, se hur många spindlar jag hittar. Den är jättestor. Den är död. Jag visste det. Vart är den? Den levde alltså. Gud, vad många spindlar där var död. Ja, det är vi faktiskt. Vi ska komma igång igen med våra sommarvloggar framförallt. Ja, och vi ska vara på Kolmården då. Ja, vi har tänkt åka till Kolmården om man kan. Det är ju såna här coronatider, så man kan ju inte planera så mycket för sommaren. Men det kanske blir Kolmården eftersom det ändå ligger nära där vi bor. Nu har vi bytt namn också. Visste ni det, barnen? Ja. Familjen Romin bytte vi till förra året. Nu ska vi byta igen. Vet ni vad vi ska heta nu då? Sommarvloggar. Sommarvloggar kommer det nog stå i rubriken på spellistan. Men kanalen ska heta This is Family. Titta! Titta! Kan du säga This is Family? This is Family. Titta! Ska vi visa upp? Har du målat där? Våra barn är ju så kreativa barn tyvärr. Eller det är väl bra, men det är väldigt mycket pyssel. Nu när det börjar bli varmt så kan de flytta ut i trädgården, vilket jag tycker är jätteskönt. Vi kör sommarvloggar helt enkelt, så får vi se liksom hur långt in på hösten det blir. Men vi börjar med sommaren. Och barnen vill gärna komma igång med vloggar, de tycker det är så roligt. Framförallt så tycker de det är kul att kolla på i efterhand. Ni tycker det är roligt att kolla på vloggarna sen? Eller hur? Och vi har tänkt 2 klipp i veckan. Och då ska vi bestämma dagar, barnen. Ja. 2 dagar, lite utspritt. Söndag! Söndag kväll, kanske. Och sen kanske torsdagar. Ja! Och ni kommer få följa med på våra vardagsgrejer som vanligt. Och vi är ju medvetna om att det är som att börja om lite nu. Vi har ju inte kanske alla våra prenumeranter med oss som aktiva tittare, men det spelar ingen roll, för vi är superglada för ni som är med och tycker att det ska bli jättekul att försöka göra sånt som ni blir glada av att se. Vi ska göra vårt bästa. Idag är det söndag. Vi har haft lång helg. Det har varit Kristi himmelfärds och barnen har varit lediga i 4 dagar här. Och Johan, han sitter uppe och håller på med sitt plugg. Han läser historia numera. Och det måste han göra lite idag. Och vi andra är ute. Det är lite omväxlande här, men ganska varmt. Och jag ska ta tag i att städa växthuset. Och ska försöka engagera barnen i det. Det är lite jobbigt också att ta barnen till hjälp. För att det kan bli lite urata lite, om man säger så. Men det är också kul när de hjälper till. Så att ni ska få se hur det ser ut nu. Och förhoppningsvis så hinner vi så långt så att ni också får se när det är klart. Vad är det ni gör för någonting? Jag gör Minecraft-grejer. Ennis gör Minecraft-grejer. Jag gör en blomma och en elefant. En bröllopselefant. Bröllopselefant? Aha. Okej, Bello är i någon slags hyssålder. Nu målar han lite här på växterna, det är väl inte någon katastrof direkt. Men han har också ritat med tusch på soffan nu 2 dagar i rad. Så att, då blir inte mamma så glad. Oj, en elefant! Här hade vi en trall förut. Om ni har följt våra gamla klipp så har ni sett den. Den fick Johan ett ryck och liksom slog bort typ i höstas, jag vet inte. Och då kom den här gamla stengrejen fram från typ när huset byggdes, och det är inte så snyggt och den var väldigt smutsig och inte riktigt för rent, och självklart ska vi bygga en ny trall, men det har ju liksom inte blivit för en ny, eller ja, det har ju inte blivit ny heller, men det ska bli. Så nu ser det superskruttigt ut på vår uteplats, så det är jättetråkigt, men det ska bli fint. Och sen håller vi på att rensa väldigt mycket också inne och ute. Så att här står något som vi inte vet vad vi ska göra av.
Du ska också få filma scenen, Nils, absolut. Men det som är härligt med trädgården nu är att det börjar slå ut. Äntligen börjar ju bli vår och sommar. Och det är så himla härligt. Så att lite mysigt är det liksom på vissa ställen här. Nu har vi inga dynor ute här än, men här fick trallen vara kvar. Men här ska vi bygga en ny trall. Och det ska vi göra när jag har målat denna sidan på huset. Så det är många projekt och vi vill måla innan vi bygger trall. Så förhoppningsvis om 2 veckor så kan jag ägna mig åt den här fasaden som är målad med slamfärg, fall och röd färg, och den ska bli svart. Det är ganska mycket underarbete. Så ja, det ska bli kul men också jobbigt. Det ska jag göra, har jag tänkt. Vad gör du då, tramsbyte? Det var inte det vi skulle göra nu. Kolla vad det, åh, kolla här. Åh, vad det är härligt. Skitmycket, jag vet inte om det ska vara så mycket. Men det vi skulle göra nu var ju faktiskt att städa växthuset. Och här på gaven har vi vårt växthus. Vi bor ju i radhus på kanten. Här kommer Ennis med vattenslangen, får man akta sig. Vi har ju, hade ju turen att få ett gavelhus med trädgård runt omkring här. Så det är vi jätteglada för. Det blir lite mer som ett riktigt hus. Och här är vårt lilla växthus som fanns när vi köpte vårt radhus. Det är inte stort, så att om man ska odla i det så måste man vara superengagerad och duktig. För då måste man styra liksom temperaturen väldigt, väldigt noga. Så att vi odlar inte i det. Jag brukar göra lite fint i det och sen på vintern så trycker vi in massa grejer. Och nu är det sådär vintergrejigt. Bello skriker lite. Han är inne i någon slags period, tror jag. Det är en knut här, Ennis. Om du inte får någon vatten så är det för att det är en knut här. Jaha. Är det? Du får inte spruta på Bello om han inte vill. Okay. Och jag tror inte att han vill. Okej. Okay. Oj, blir det fint? Vi ska städa faktiskt glasrutorna här sen på växthuset. Men inte ni. Inte ni. Eller? Sen. Jag ska först ta ut alla grejerna. Det som är jobbigt med växthuset är ju att det förmodligen är ganska många spindlar som bor där. Och jag är inte så superglad för spindlar. Men när jag är här i växthuset så brukar jag liksom bita ihop lite. Jag får nog ha någon så här mössa på mig kanske så att jag inte får spindlar i håret. Vad gör du? Ja, men ins. Ska vi ta tag i det här då, Ennis? Vad? Städa växthuset. Ja, jag börjar i alla fall. Det är ju så här med våra barn att det mesta urartar numera. Det är vår vardag. Att allting liksom dras till sin spets. Och det mesta slutar med antingen bråk mellan barnen eller bråk mellan vuxen och barn. Så att det är en utmaning denna sommaren då, att försöka göra klipp som inte liksom, det är för mycket bråk i. För det är ju tråkigt att titta på. Så de är ju glada och härliga också, de här barnen. Men det är väldigt mycket som går över styr. Till exempel så hade vi lite såpbubblor här då, som Ennis. Jag vet inte vad tanken var. Inte att blåsa bubblor i alla fall. Är du nöjd med det där, eller? Mm. Ja, visst. Okej, okay. Här inne sitter Johan. Och vi ska se om jag kan störa honom. Jag tror att han hör att jag är här utanför. Ibland sitter han med hörselkåpor eftersom barnen skriker så mycket. Och när man kommer in då så hoppar han 2 meter. När man kommer bakom honom. Men nu så tror jag att han hör att jag är här. Och jag knackar. Får man komma in? Han sitter kanske med hörselkåpor nu också. Ja. Ah, fake. Det var fake. Det var fake. Jag ser det. Jag är sån som ser allt. Ja, ja, ja. Här sitter Johan i sitt lilla kontor. Ja. Du får ha alla dina historieböcker någonstans. Ja, de är där bak. Ja, de är där bak. Där är de allihopa. Kan vi ta ett eget klipp kanske? Oj, det blir ett långt klipp. Johan visar sina böcker. Just. Jag har berättat att vi ska byta namn på kanalen till... Vad har vi bestämt då? Ja, jag bestämde This is Family. Ja, men det är jättebra namn. Du tyckte det var bra. Barnen fick inte vara med och bestämma. Om det är ledigt. Ja, om det är ledigt. Men idag sitter Johan här i alla fall och håller på att opponera, heter det så.
på uppsatser? Ja, så här är det. Jag pluggar historia just nu och då så måste jag sitta och läsa alla andras uppsatser som de har skrivit. Det är 17, 18, 19 stycken. Och sen 4 stycken som måste jag skriva väldigt detaljerat vad jag tycker och vad som är brister och vad som är bra och så vidare. Mm. Mm. Så att nu sitter du på helgen här. Ja, det får bli så. Ja. Och sen har vi laddat pottan där nere med mat. Ja, jag ska visa den. Så du lagar mat själv. Mm. Mm. Jag kan visa den eller så får du visa den. Vi får se. Ja. Du ska få fortsätta. Tackar. Och jag ska gå ner och börja med växthuset och avstyra bråk. Ja. Som är det huvudsakliga sysslan för tillfället. Mm. Det är det jag jobbar med. Ja. Men du är inte så bråkig. Nej, jag är snäll oftast. Ja, ibland så, bråkar du lite med mig. Om jag får lite kaffe. Ja, men någon gång ibland. Men då brukar jag säga förlåt. Ja, det är du faktiskt så väldigt bra på. Det är det bra igen. Det är oftast, ja. Får jag visa att du sitter i kalsonger? Idag är det faktiskt lite varmt. Ja. Ja, nu måste jag börja med växthuset. Ja, jag har sagt det så många gånger nu. Vi ses sen. Hej, hej. Okej, då har jag varit uppe i 5 minuter och pratat med Johan. Vad har hänt? Här är någon slags lerpöl. Så, nu har det urartat en stor gång här. Det filmade jag inte. Det vill man inte se. Men det resulterade i att barnen fick gå ut på lekplatsen här då. Det som är dåligt med lekplatsen, det är att Bello fortfarande är så liten så att han är precis 3. Så att jag måste liksom ha koll på honom där ute. Och det gör ju att jag inte kan börja på växthuset. Så, för det liksom är lite för långt ifrån. Jag är lite för nojig för att han ska få vara där ute själv med sina syskon. Så därför så måste jag vänta med växthuset nu då en liten stund. Så de får leka av sig lite, om det nu funkar. Men bara de har kul och inte skriker så himla mycket. Så är jag glad och nöjd. Men jag tänker att jag kanske kan sila sandlådan lite så länge. Vilket man behöver göra efter varje vinter. Speciellt när man har haft så här lådor med jord bredvid sandlådan. Då har liksom barnen blandat i jord i sanden. Så att jag ska sätta mig och sila lite här. Och sen ska vi nog fylla på med några säckar. Man ser det lite där. Så det kan jag nog göra, för då har jag ändå lite koll ut där på lekplatsen. Så ska vi kolla vad de gör bara. Jag har min kaffe här som får hänga med. Jag måste värma på den, det kallar alltid. Okej, vad gör ni? Är ni 3 på en motorcykel eller? Vad gör ni för någonting? Den här ska de laga, för den är skruttig. Det är mycket de ska laga, den där ska de ta bort. Kan ni turas om kanske? Vilken ska de ta bort? Den där. Den där? Ja, för den är alldeles för dåligt skick. Är då för dåligt skick? Ja, men den är lite rutten och lite skränglig. Och jag gillar den. Du gillar den, ja. Det gör inte jag kan säga. Den här är väldigt skruttig, den här lekplatsen överhuvudtaget. Så de borde egentligen byta ut typ allt. Men det kommer inte hända på länge. Så. Det är dessutom någon som har stått här alldeles nyss och rivit ner det här. Är det? Ja. För så här var det inte igår eller i förrgår. Från taket här. Här är ju då vårt hus liksom i förhållande till lekplatsen och huset. Så det är liksom en länga med 4 hus där. Och här är vi med vår bord och vårt plank. Parkeringen. Och sen här inne är vår trädgård då. Så att, den är väldigt fin när det då finns trädäck och lite så. Men vi är så glada och nöjda med det här så. Får se om det går. Kan vara lite för... Jag kommer i det. Kan vara lite för blöt sand för att man ska kunna sila den. Med det här gamla dorkslaget som jag köpte när jag flyttade hemifrån. På second hand. Jag kommer i det. Hon vill ha hjälp. Jag får hjälpa henne. Så här är det alltid. Man har något projekt som man ska göra och sen går hela dagen till massa andra så här små projekt. Så blir det ingenting till slut. Men jag ska verkligen försöka hinna växthuset. Men nu behöver jag preppa lite här. Jag ska frysa in lite halvgröna bananer så man kan göra såna här
glass av det sen till barnen. Så då måste jag ju lägga dem i frysen nu så de hinner liksom frysa till sig. Så man kan mixa dem sen så det blir en sån här bra konsistens. Så nu blir det det. Mm, ja. Nu fick jag lite sällskap här. Ska vi titta in? Hej. Vi har gjort lite frisyr på Idde. Och lite tofsar och lite allt möjligt. Jag vill också göra det. Idde byter kläder typ 100 gånger om dagen. Så ja, vi skulle bara äta så lite på den bananen. Okej, så nu har vi gjort så. Idde ville hjälpa till. Nu står bara alla de bananisarna där i. Okej. Okay. Du tvättar händerna sen. Idde tycker det är lite äckligt med kladdet. Så går ut luften lite. Så att det blir så här vakuum. Sen ska min i frysen. Har jag värmt mitt kaffe här för kanske fjärde gången någonting idag. Så det brukar bli några gånger. Till slut ger jag upp och gör nytt. Men det här ska nog vara drickbart tror jag. För att köra detta nu då. Nu är de där, leker. Grinden är stängd till lekplatsen och jag ska börja på växthuset, hoppas jag. Om inte något händer på vägen dit. Här får man nog först börja och klippa sig fram till växthuset. Vår gräsklippare är sönder och vi måste köpa en ny. Plus att här brukar man ändå få klippa lite för hand. Nu ska vi köpa en sån som har trimmer också. Men här får man nog köra lite för hand först här så man slipper det här höga gräset. Sen jag brukar alltid... Jag är lite så här, helst inte med min egen hand utan med något tillhygge för att liksom få bort spindelnät som har kommit på natten. Alltså. Här är ju verkligen grejer alltså. Den här möbeln hade jag i min första riktiga lägenhet i Malmö. Köpte den second hand ju såklart. Tyckte att den var jättefin att ha pysselgrejer i. Johan tyckte inte att den var lika fin när vi träffades om man säger så. Så den har liksom inte fått bo inne. Så den har fått bo här i växthuset. Det har funkat bra, men den är väldigt skruttig nu. Jag tar mig an den, för det är lite rörigt, tycker jag. Vår gamla krukor, vår lilla staty som vi köpte förra året. Viola har vi döpt henne till. Hon har stått ute. Sen upptäckte vi att hon tålde inte riktigt det, ser man här. Hon flagnar, om man säger så. Johan vill att vi ska reparera henne, men jag vet inte fan. Jag har också köpt på någon sån här stadsmission. Ja, så nu ska jag helt enkelt börja med att ta ut grejer. Det här kanske ni undrar vad det är, men... Jag har alltid lite konstiga grejer som jag samlar på mig som jag tänker att jag ska göra saker av. Det blir sällan av. Det här är en gammal puffskydd som har gått sönder. Som jag inte heller vill kasta. Man kan göra något kul med den. Ja, se hur många spindlar jag hittar. Vi ska tömma för den här hyllan. Och så här är Viola. Men hon är lite knäckt här uppe. Och här kommer mamma. Hej. Nu har jag klippt här utanför. Det är så långt jag har kommit. Du får filma här. Wow. Det här, jag känner inte igen mig. Men här var det väldigt långt knä. Ja, men det har inte tid med nu. Ska vi börja tömma det jag nu då? Mm. Yes. Okej, nu ska vi se då. Om den är kvar. Nej. Nu har den stuckit iväg. Nu är den kanske här nästan. Vad är den? Jag vet inte. Ingenting där. Ingenting där. Den levde alltså. Jag sa ju så här att den var död. Men det var den inte. Ja. Men nu bor den där i natten. Nu fortsätter vi då. Det är jättevarmt här inne. Solen står ju på liksom.
Men jag har dörren öppen, men... Ah, gud, man har spindelväv över. Okej, mamma, har vi tömt den nu? Ser ut som att vi ska ha loppis nästan. Ja! Det är massor med grejer, för att inte hur du fick plats där inne i extras. Och där står lådan. Nu kör vi. Ja, det gör vi. Vad fick du då? Morgon. Det känns som att vi bara äter mackor hela dagarna. Mm. För alla äter när de är hungriga. Och så blir, då blir det lite mackor hit och dit. Men sen äter vi oftast ordentligt på kvällen. Vi äter ju lunch ibland också ordentligt. Jaha nu Elnis, då är det ju borstad här också nu. Mm. Hej, det har du fått. Nå. Oj, gutti gutt. Men, Elnis satt ju där, mamma satt ju där, jag såg det där. Ja, det blir som en spegling. Speglar sig lite glasigt. Så nu har vi borstat, vi ska väl torka lite också tänker jag. Oj, sen bank. Och sen så kanske vi ska typ putsa de här fönsterna. Det är ett sånt jädrans projekt på det. Där ser jag. Spindelväv. Whoop, whoop. En spindel? Nej, väv. Jag vill att det här ska bli mitt rum. Ska det bli ditt rum? Då har du nog gott om kompisar på nätterna sen. Ja, jag vill inte bo här. Nej, det vill inte jag heller. Det vill jag. Nu plingar det här. Det betyder att Bello ska vakna. För han ligger ju faktiskt och sover. Han sover lite mindre. Han brukar inte göra det på helgen. Han gör det på förskolan men inte hemma. För det blir så svårt att få honom att sova. Men idag så vaknar han klockan 6. Så att han fick sova lite här på dagen. Och han skulle kunna sova hela eftermiddagen. Så därför måste vi väcka honom. Men det är ju det som gör att vi har kunnat göra det här lite, jag och de andra två barnen. Så vi får väl se nu om projektet avstannar eller om han kan tänka sig att vara med och vara glad. Nu ska vi också göra lite bananglass. Vill du sova eller vara vaken? Mm, vaken. Vill du vara vaken nu, gubben? Hej, Bello. Hej gubben! God morgon! Ska vi gå ner och göra bananglass? Ja, bananglass! Vill du ha glass? Vill du ha glass? Banan och jordgubbsglass. Ja, jag kommer ta jordgubbsglass! Ja, det blir samma igen liksom. Banan och jordgubb i samma glass. Mm. Hej Bill! Hej! Ett, två. Okej, okay, man ska ha lite sånt vaniljpulver också. Det luktar som smoothie. Det gör det va? Ja, oh, det gör det. Och smakar som smoothie. Vilken härlig smet. Alltså. Nu ska vi släva upp det då. Okej, okay, här har vi gjort. Med lite kokos på. Och lite riven sån mörk choklad. Och jag vill ha en sånt litet myntablad på min. Jag fick en annan för vi hade bara 5 såna. Vi är 6 i familjen, hemmaboende. Så att jag fick en liten mynta. Vill ni ha mynta? Nej. Nej. Ska ni ha dem nu då? Mm. Oj. Nej, nu har vi ju det där. Detta ska ju vara så här nyttigt och gott. Inte nyttigt. Hej. Här sitter du med dina lyra. Vad säger du? Varsågod. Okej, nu ska vi se. Idde har kvar på sin. Jenny har redan hunnit äta upp. Bella har också hunnit äta upp. Jag ska smaka min... Va? Jag vill ha lite mer riven choklad. Jo, den är slut. Ja, det är den. Den rivna chokladen är slut. Kan du ta därifrån och sen ja, det räcker faktiskt. Tyckte ni att det var gott? Ja, det var det. Det var det. Så, här. Nu har jag hittat en pinne här. Med färg på. Och ska rensa de här. Och här ligger faktiskt en liten död humla. Ser du den? Åh, ser ni den? Här är den. Titta, vacker den är. Trots att den är död. Där är den. Mm. Okej, här jobbas det. Okej, bra. Jag tror jag börjar här inne. Okej. Vi rör den till Bello. Här kan du putsa. Han kan putsa. Bra.
Där har jag faktiskt redan putsat, Dennis. Men det är så att du kan ta på sånt här nere på det röda. Jättebra. Snyggt! Vad roligt. Ja, det är bra. Nu måste jag komma ut med trasan nu och torka lite där. Ja, jätteblött. Bra jobbat. Ska vi visa här nu då din matlagning? Ja, det här är en polsk specialitet som heter golonka. Som är liksom, vad ska man säga, höftbenet så här på grisen. Som är ja. Och som ligger där. Och sen har det legat och bubblat tillsammans med massa vitkål och morötter och potatis. Ska jag säga en sak? Gris. Ja. Det luktade kål ända ut till växthuset förut när vi hade dörren öppen. Så tänkte jag såhär, grannarna kan undra varför det är sån konstig lukt. Men vad säger du, Johan, om ditt recept? Ja, vad ska jag säga? Det är väldigt gott recept. Det smakar precis som det gör i Polen på restaurang. Vet du vad jag gjorde? Nej. Jag småfuskade lite. Jag tog honung i också. Så att det är lite sött också. Ja, men det är gott. Mm. Hjälpa mig! Hej, Bello! Hej, Bello! Gulli! Hej, mamma! Hej! Älskling! Älskar dig! Kan jag se på min mat? Ja, jag filmar din mat här. Lite biff och lite ris. Var det gott? Ja. Ja, härligt. Nu kommer Idde med crème fraîche. Nu räcker. Sluta. Idde, skulle du kunna leva på crème fraîche och ketchup om hon fick välja, eller hur? Mm. Sen om då väljde jag crème fraîche. Ja. Det är Albert. Honom har ni inte sett i klippet. Nu ser ni också rakt in i vårt köksskåp som tydligen är öppet. Där är din köttbullé. Men jag ska fortsätta med det sista i växthuset efter maten. Sen, efter maten? Mm, jag måste göra det. Så lite kvar är det. Okej, nu är jag faktiskt klar i växthuset. För nu i alla fall. Det blir nästan liksom helt klart. Så nu ska ni få se. Lite växter kanske jag ska komma in här. Jag vet inte, de brukar inte klara sig. Det blir så himla varmt. Men det är liksom en grundstädning i alla fall efter vintern. Och det är ganska rent. Jag har putsat fönster och härjat. Borstat bort mycket spindelväv. Så skönt att få ordning på grejerna. Rensat ut lite sådär. Yes. Nu ska jag ta ut barnen som har suttit lite med iPad. Det var enda sättet att kunna färdigställa det här. Och Johan är där inne såklart. Men jag ska hämta dem så får de också se. Okej, nu ska ni få se växthuset. Wee, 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 wee. Det är fint. Jag ser vad det finns här inne. Här finns det några hand. Vad är det sen? Det där är Bello. Har du sett Bello? Ja, det blir fint i växthuset. Varför då? Har ni sett att det är lite så att tända ljus också? Ja! Och en naken. Lite försiktigt där för det är tända ljus. Men det är Elsa! Är det Elsa? Det var jag och Fredrik. Men bra jobbat idag, barnen. Okej, tack för att ni kollade på första klippet denna säsongen kan jag säga. För vårt första sommarklipp. Tredje säsongen. Jag vet inte vad det är för säsong egentligen, men det är ny säsong i alla fall. Hej då! Okay. Fjärde säsongen. Och kom ihåg nu, likea videon ifall ni tycker det är kul att vi är tillbaka. Hej då! Då blir vi jätteglada.